när vi följer Jesus så är det väldigt viktigt att vi är snälla mot alla och visar alla respekt. Men speciellt att vi är snäll mot folk som följer Jesus, hans barn, andra kristna. För det står i Galaterbrevet 6:9-10. Låt oss inte tröttna på att göra gott, ty när tiden är inne får vi skörda om vi inte ger upp. Låt oss därför göra gott mot alla människor medan vi har tillfälle, och framförallt mot dem som delar vår tro. Så här står det alltså att vi ska göra gott mot alla människor, men framförallt mot dem som delar vår tro. Och det går hand i hand med att en sak Jesus sa till mig för några år sedan. Det var det att om en person attackerar en troende så blir straffet i helvetet 3,2 gånger värre än om personen inte hade följt Jesus som personen gick på. Det kan vara allt ifrån verbala attacker till fysiska. Så straffet blir värre om man går på en kristen, en icke-kristen. Och vi ska göra gott mot alla givetvis och be för våra fiender. Men vi ska göra gott mot dem, speciellt de framförallt som delar vår tro, framförallt dem. Ha det bra, hej!